som ærne genga skapa við at virus mykje heim kring lúv okkara. Vit hugsa kanska ikkje altu kussu nekk við eiga og kussu nekk til verst. Ikkje fyrir okkurst hendir. Veist du kussu stór virur í tunn heima? Sett du samband við Tryggt og høyr kussu tú kanst tryggja tunn virur best. Tryggt hugsar om te. Hade vi vunnit så salt upp på borde och spalte mot en gammal lie vet det var det som var och tar vi det misstag med Sigurd Eriksson så visste sig att det var önsken så Gabern och Alinon till lötna. Vi har finns tröst i kontona så kör vi här härifrån och vi får bastal vi att näst för högt när vi klarar att näst för så vi är starkare han.
Det är alltid den gamla klassikerna, den klassikerna där ser jag. Ja, det var, jag vet inte, det var kanske en av de helt minnigare klassikerna. Kanske åker vägna ju att vinna trinn om, men jag hade vi tätt styrat då ju och jag vet ofta jag vinner den här distan så. Men det är alltid stort att spela som en distan med det mot karakter. Det är rätt så att vinna 6-0, det är det då. Han är ju ärkt som att spela mot halvmetall, alltså så att vinna.